Nu när det är kris måste vi börja fundera på också tiden efter krisen, och erfarenheterna från många, många länder visar att efter ekonomiska svårigheter och kriser är det väldigt, väldigt viktigt att vi orkar hålla i våra satsningar i forskning som ju är grunden till innovation. Och därför tänker vi också att i Sverige, alltså, vi vet att efter den här krisen kommer de privata investeringarna i forskning och utbildning, speciellt i högskolor och universitet, de kommer att minska. Likaså som investeringarna från stiftelserna och andra sådana aktörer som är beroende av delning från kapital. Och då är det väldigt, väldigt viktigt att staten inte samtidigt minskar finansieringen till universitet och högskolor och forskning. På grund av att om vi börjar nu brett skära ner finansieringen till forskning och utbildning och innovation, då kommer det betyda att vi kommer att förlora väldigt mycket talang. De bästa forskare som vi har lyckats rekrytera i svensk forskning och utbildning, de kommer att söka sig till någon annanstans. Så att när vi vill bygga om Sverige, då är det väldigt viktigt att vi tar hand om våra talang, att vi gör att de fortfarande har bra förutsättningar och arbeta i Sverige. Och på det sättet bygger vi en solid grund till det här återuppbyggnad av svensk ekonomi.